När det kommer till de kablar du använder för att ladda bilen så skiljer de sig lite åt. Den typ 2-kabel som är till typ 2, alltså det sitter en sån här handske i båda ändar som du använder vid publik laddning, så är det en betydligt enklare kabel. Så att där är det inte lika noga vilket märke du har på kabeln. Men när det kommer till chukokabeln, alltså kabeln med den här kontakten, så är det betydligt viktigare. Kabeln som kommer från oss på Volvo har temperaturövervakning i sig. Det betyder att den ständigt ligger och bevakar temperaturen så att inte överhettning uppstår. Det är varken ett lagkrav eller någon branschstandard, vilket gör det extra viktigt att undersöka att så faktiskt är fallet om du köper en kabel som inte är från Volvo.